Hej på er. Dagens utmaning fick jag av Jakob Erneryd som bad mig göra någonting med nori, skrej och broccoli. Och för er som undrar så är nori det här med pappret man rullar in sushi med, eller sjögräset. Så vi ser vad vi kan skapa av det. Ja, och vad passar inte bättre till fisk och broccoli än en bra och krämig vitvinsås? Så är det precis det jag har gjort här. Och är ni sugna på att veta hur jag gjort den här rackaren, så kika in filmen jag länkar upp i högra hörnet. Nu sätter vi igång med den här utmaningen, tycker jag. Och jag tänker mig att vi bara börjar lite snabbt med att blanscha av några broccolinis i saltat vatten. Och de här broccolinerna, de återkommer vi till om en liten stund, för det är dags att göra en härlig broccolipuré. Så vi delar bara ner två fina broccoli lite snabbt, så här med kniven. Sen kastar vi hälften på golvet och hälften på bordet, för snabbt kom ihåg att 5-sekundersregeln faktiskt gäller. Därefter låter vi dessa bara koka tills de är mjuka, innan vi får över dem till vår nya Hamilton Beach Blender. Och kolla in vilken snygging, och det säger jag inte för att jag är sponsrad, utan jag känner så genuint. Hur som helst så bländar vi bara ihop det här till en schysst puré och smakar av med salt och smör. För att sen ge oss på den andra ingrediensen, nori, eller torkat sjögräs. Och den här grejen, det tänker jag att vi bara ska ta och mixa ner till ett pulver som vi sen ska smaksätta och till slut lägga som ett täcke liksom på fisken. Så när nori-pulvret är klart blandar vi egentligen bara det med lite stekta brödsmulor, rosépeppar för hettans skull och även lite sesamfrön. Hur som helst nu över till fisken som vi bara först ska olja in i lite rapsolja innan vi slår på lite natriumklorid för att sen strö över det vackra och härligt djupgröna täcket av nori-kryddblandningen. Sen ska denna bara få bakas i ugn på 150 grader i cirka 10 minuter. Eller tills innertemperaturen visar 42 grader. Och under den tiden blickar vi tillbaka till broccolinin som vi nu ska bränna med en blowtorch för att skapa och få fram en så här härlig men framförallt behaglig bränd ton till rätten. Därefter slog tanken med att olja in toppen på en av broccolinisen och sen testa doppa den i kryddblandningen. Och på så sätt knyta samman norrin och broccolin även här. Fiffigt va? I vilket fall som helst, sen när fisken är klar så lägger vi egentligen bara upp den här rackaren. Och när det kommer till såsen så tänker jag mig att jag väljer att spräcka den med en härlig dillolja så här. Och det kommer att skapa lite så här levnadskänsla och bidra med en liten härlig örtighet till rätten. Så jag rör egentligen bara om några varv i vitvinsåsen tillsammans med oljan för att skapa den här härliga effekten. Sen är rätten så gott som klar. Nori, skrej och broccoli. Okej, snyggt ju. Det här blir ju skitbra det här. Så jättefint och estetiskt vackert ut. Och tanken med just den här lilla rätten är väl att det kanske inte ska vara en sån här full måltid. Utan det här hade kanske passat på en sån här avsmakningsmeny eller liknande. Du vet när man äter så flera rätter åt gången. Framförallt man vill få in den här broccolin, norgen och fisken i sig. Så man verkligen så här lyfter fram råvaran tydligt. Ja, nu ska bara se om det smakar lika gott som det ser ut. Lite broccoli. Jag är sugen på den här broccolin som jag doppade i. Den här marinaden, eller vad säger jag? Det här pulvret. Det är så en liten sås och en liten bit fisk. Som bara faller så här perfekt. Skål. Mm. Till puré. Mm. Spännande. Mm, och vad som gör det spännande är just den här delikatheten från så här broccolin, purén och så fisken i sig. Men sen så bryts det igenom rätt tydligt med de här sesamfröna, norrin och rosépepparn vi hade på. Det blev en väldigt så här stark, tydlig kick till hela rätten. Broccolipurén kunde jag nu smaksatt lite extra så här med en liten bit smör eller någonting för att krämma till det lite så här extra. Och sen den här vitvinsåsen som heter, tillsammans med dilloljan. Det blev väldigt så här gott och friskt och fräscht återigen. Och sen, ja, broccolin den är ju supergod som den är liksom, det är en god råvara. Och sen sejen, eller vad säger jag, inte sejen, jag menar skrejen, den är, som ni kanske själv ser, den bara faller isär och blir så här perfekt lamellig liksom. Precis som man vill ha med fisken helt enkelt. Så tyckte du detta var kul och vill se mer matutmaningar, då tycker jag att du ska gå ner och kommentera tre nya ingredienser som du vill att jag ska tillaga mig av i nästa video. För ja, tyckte du detta receptet var bra så ge en tummen upp. Och vill du se mer av mig, prenumerera på kanalen. För om inget annat så säger denna skrej, tack och hej. Ciao!